För 3,5 år sedan så var ju Backa väldigt mycket med i medierna. Det var bilbränder, det var bussar som blev stenkastade. En man dog i Grekiska föreningen på grund av att ambulansen inte vågade åka fram. Det var till och med upplopp. Det var rätt mycket elände här i Backa. Om man inte vet vad man ska göra så går man och drar. Och man blir rätt lätt byte för människor som inte har allt för ädla avsikter. I den vevan så beslöt sig några unga män att de ville starta en fotbollsförening. Alltså när Backa BK bildades och så som det har formats, så om de inte hade en fast punkt förut så har de fått det nu. Förra året tog vi beslut om att alla lag i föreningen ska sälja julkalendrar. Det finns framförallt då pojkar som inte haft råd att köpa fotbollsskor. Det är ett sätt att finansiera för dem att få tag på fotbollsskor. Alla i Backa som vill spela fotboll ska kunna spela fotboll. Kriminaliteten har minskat drastiskt. Den allmänna känslan i Backa är att det är mycket lugnare. Det finns någonting annat att göra, det finns någonting annat att ta ansvar för. Och tar man ansvar, då förändrar man sitt sätt att leva. Gemenskapen som finns i en fotbollsklubb är ju rätt unik. Därför att det finns nog ingen annan ställe i samhället där så många broar byggs. Det blir mer än fotboll. Alltså jag träffar ju folk från precis hela världen. I ett av lagen som jag tränade, P96, hade vi 17 olika etniska bakgrunder. Just det här med att vara en del av ett kollektiv, vara en del i ett sammanhang, är så oerhört viktigt och kanske ännu viktigare idag för unga människor. Ju tidigare man kommer in i en förening och tar upp de värderingar som finns i föreningen, ju bättre chans har man ju att klara sig senare i livet. Vi har ju någonting som förenar oss, och det är att vi tycker det är skitroligt med fotboll.